Så, hej och välkomna till videoserien Rosenkransens förkämpar. Och idag har vi Rosenkransens förkämpe nummer 5. Wow, vi är redan på förkämpe nummer 5. Det går fort. Det går fort det här faktiskt. Och det är väldigt kul. Det är så otroligt kul. Och för jag menar, samtidigt som jag delar och lär ut det här till er så lär jag ju mig själv liksom genom att lära ut. Och det är så kul att få gå igenom de här då, människorna och deras liv och så igen. Verkligen helt fantastiskt. Och här idag så har vi ett av mina återigen favorithelgon. Vi hade ju helgonet innan var ju St. Louis de Montfort och här har vi då St. Alphonsus Liguori, och det är definitivt ett favorithelgon för min del, och ni kommer förstå varför när ni efter den här föreläsningen. Och vi börjar i vanlig ordning med att be. I Faderns, Sonens och den helige Andens namn, amen. Var hälsad Maria, full av nåd. Herren är med dig, välsignad är du bland kvinnor och välsignad är din livsfrukt, Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Amen. Var hälsad Josef, den rättfärdige, visdom är med dig, välsignad är du bland alla män och välsignad är Jesus, frukten av Maria, din trogna fru. Heliga Josef, värdig fosterfare till Jesus Kristus, be för oss syndare och erhåll gudomlig visdom för oss från Gud, nu och i vår dödsstund. Amen. Fader vår som är i himmelen, helgad vare ditt namn, tillkommer ditt rike, ske din vilja, så som himlen såg på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Så fantastiskt, då gör vi en liten kort introduktion här. Och det är idag, alltså Rosenkransens förkämpe nummer 5. Saint Alphonsus Liguori, även då känd som Rosenkransens doktor. Han var helgonförklarad den 15 september 1816 av påve Pius den 7. Han kanoniserades den 26 maj 1839 av påve Gregory den 16. Och blev utsedd, alltså en officiell kyrkodoktor, den 23 mars 1871 av den välsignade påve Pius den 4. Och har sin festdag då årligen 1 augusti, vilket han definitivt förtjänar. Så kort introduktion. Saint Alphonsus Liguori föddes nära Neapel och blev 90 år gammal. Han var otroligt begåvad, han var alltså väldigt begåvad med otroligt intellekt, och han tog doktorsexamen i juridik från University of Neapel redan vid 16 års ålder faktiskt, helt sant. Så efter många år som jurist så övergav han då till slut sin advokatverksamhet och studerade till präst och blev snabbt en av de största moralteologerna i kyrkans historia. Han skrev en enorm samling av teologiska och hängivna skrifter och skrev mer än 100 publikationer. Mer än 100 publikationer. Under sin livstid vigdes han till biskop, grundade kongregationen för den heligaste frälsaren Redemptoris, som det kallas, och var en viktig förespråkare för frekventa besök till det heliga sakramentet. Det är jag också. När hade du en holy hour senast? Och om du inte vet vad en holy hour är, så är det en googling bort. Jag rekommenderar det starkt. Okej, så nästa del är mariansk devotion. Hur har marianska devotionen uttryckt sig i Saint Alphonsus liv? Så från sin ungdom redan faktiskt hade Saint Alphonsus en from och vördnadsfull kärlek till Jungfru Maria. Han lärde sig mycket av sin marianska hängivenhet från sin hängivna och heliga mor faktiskt. Och på dagen för tilldelningen av sin doktorsexamen vid 16 års ålder knäböjde han ner inför hela fakulteten vid universitetet i Neapel och bekände en högtidlig ed att försvara sanningen om Marias obefläckade avelse. Så
På hans tid så försvarades faktiskt inte denna sanning av alla katoliker, eftersom dogmen om den obefläckade avelsen inte skulle vara definierad förrän alltså 1854. Så under hela sitt liv och prästerliga tjänst så främjade och försvarade han alltid Marias obefläckade avelse i alla sina marianska skrifter. Och efter hans död så kan man säga belönade himlen hans ansträngningar att främja den obefläckade avelsen, för 1871 förklarades han av samma påve, alltså den välsignade påven Pius den fjärde, som proklamerade dogmen om den obefläckade avelsen 1854. Det är väldigt coolt. Berättelsen om hur Sankt Alfonsus svarade på uppmaningen från Gud att bli präst visar hans omisskännliga marianska karaktär. När han gav upp sin advokatverksamhet och bestämde sig för att bli präst så gick han till statyn av Our Lady of Mercy i kyrkan Our Lady of Ransom i Neapel. Knäböjde och tog av sig sitt kavaljerssvärd och placerade det vid fötterna vid statyn vid Maria. Och denna handling då symboliserade att han inte längre önskade att vara en tjänare av det vardagliga, utan en tjänare och en riddare för himmelens drottning. Han fastade varje lördag för att hedra vår fru, och som präst och teolog blev han en av 1700-talets viktigaste marianska författare. Hans marianska inflytande på såväl präster som lekmän var enormt. Han predikade ofta om föreställningen att Maria var en ny Noaks ark där syndare kunde finna sin tillflykt från livets stormar. Vilket han har helt rätt i min erfarenhet. Så år 1750 så publicerade han sitt marianska verk The Glories of Mary. Har du inte läst den, så alltså det är obligatorisk läsning för alla kristna. Let's go, så är det bara. Den här boken tog då honom 16 år att skriva. Och alltså, eftersom St. Louis de Montforts böcker inte upptäcktes förrän 1842 så fick alltså The Glories of Mary ett försprång, och den har också förmånen att vara då den mest spridda Maria-boken genom tiderna. Den har gått igenom över 800 upplagor och översatts till dussintals språk. Och även om man inte hade någon kunskap om St. Louis de Montforts marianska verk, så har The Glories of Mary många, många likheter med verk av St. Louis de Montfort. Och var lika som också St. Louis de Montfort tänkt att motverka sin samtids jansenism. Och glassbilden också, vilken fröjd. Helt fantastiskt. Liksom, vad ska man säga, Sankt Alfonsus har gjort med alla sina böcker, så var den skriven framför en bild av vår fru av goda råd som helgonet hade på sitt skrivbord. Och i de inledande stycken av The Glories of Mary så säger han att han är skyldig Maria allt, och konstaterar att det är hans stora önskan att sprida hängivenhet till henne. Han lärde att Marias mantel tjänar som en skyddande mantel för syndare, och efter den ära som vi är skyldiga Jesus Kristus, efter den äran så ska vi ge den främsta platsen i våra hjärtan åt Marias kärlek, alltså vår andliga moder. Han komponerade salmer till Maria, målade bilder av henne och skrev en kommentar också till Salve Regina. Mycket vacker. Han var så älskad av påven att han vigdes till biskop i den dominikanska kyrkan av alla kyrkor också. Santa Maria Sopra Minerva i Rom 1762. Och han dog medans Angelusen, medans de bad Angelus, och han dog med en bild av Maria i sina händer. Så hur har Sankt Alfonsus uttryckt sig som en förkämpe för rosenkransen? Det ska vi gå in på nu. Håll i er. Säkerhetsbälten på? Jajamän, okej. Okay. Som en kyrkans doktor så kallas Sankt Alfonsus ibland också för bönens doktor faktiskt. Och en av bönerna som han då bad varje dag, kan ni gissa vad? Ja, det var ju rosenkransen. Han var så hängiven rosenkransen att han mot slutet av sitt liv, när hans minne långsamt bleknade bort, ofta uttryckt oro då för omgivningen, att om han, alltså, han var osäker på om han hade bett sin rosenkrans just den dagen.
behövde bekräftelse. Så Rosenkransen var hans dagliga följeslagare ända till slutet. Och det är verkligen häpnadsväckande att tänka på att Sankt Alfonsus levde i samma århundrade som Sankt Louis de Montfort, men inte visste om existensen av boken The Secret of the Rosary, alltså Rosenkransens hemlighet. Ändå visade sig den heliga Alfonsus vara en sann förkämpe för Rosenkransen genom både sitt liv och sin bok The Glories of Mary. I sin bok gav han många exempel på Rosenkransens kraft i livet för dem som bad den. Till och med berättelser om människor som mirakulöst räddades genom Rosenkransens kraft. Och han uppmuntrade själv människor att gå med i Rosenkransens brödraskap och betonade människor att människor borde be Rosenkransen för att hjälpa själarna då också i skärselden. Och än idag är ett 15 dekads roll Rosenkrans en del av redemptoristernas religiösa utstyrsel. Cool. Då har vi sista biten här, alltså Rosenkransens guldbitar. Och det är bara citat av Sankt Alfonsus Liguori här idag. Första citatet. Det finns ingen hängivenhet så allmänt utövad av de troende i alla klasser som Rosenkransen. Nästa. Radbandet ska bes med innerlig hängivenhet. Nästa. Det är bra att säga Rosenkransen på knä inför en bild av Maria och för varje dekad göra en kärlekshandling till Jesus och Maria och be dem om någon speciell nåd. Fint. Nästa. Det oerhört goda som denna ädla hängivenhet, Rosenkransen, har gjort världen är välkänt. Hur många har genom dess medel blivit befriade från synd? Hur många ledda till ett heligt liv? Hur många till en god död och som nu är frälsta? Sant. Nästa. I en jordbävning begravdes en fattig kvinna under ruinen av ett hus som störtades. En präst lät röja bort stenarna och skräpet och fann under dem modern med sina barn i famnen levande och oskadda. När hon fick frågan om vilken hängivenhet hon hade utövat svarade hon att hon aldrig försummade att säga Rosenkransen och att besöka vår välsignade frus altare. Vackert. Nästa. En person som led ett omoraliskt liv hade inte modet att ge upp det. Han började säga Rosenkransen och blev omvänd. Japp. Nästa. En person som upprätthåller en syndig vänskap kände genom att säga Rosenkransen en stark skräck för synden. Hon föll ytterligare några gånger i synd, men genom Rosenkransen blev hon snart omvänd. Japp, jag är inte förvånad. Nästa. Sankt Vincent Ferrer sa till en man som höll på att dö i förtvivlan: varför är du fast besluten att förlora din själ när Jesus Kristus vill frälsa dig? Mannen svarade att han trots Kristus var fast besluten att gå till helvetet. Den helige svarade: och du ska trots dig själv bli frälst. Han, Sankt Vincent, började med personerna i huset att be Rosenkransen när helt plötsligt den sjuke bad att få göra sin biktbekännelse. Och efter att ha gjort det med många tårar dog. Nästa. Det är välkänt att hängivenheten till den allra heligaste Rosenkransen uppenbarades för Sankt Dominikus av den välsignade modern själv vid en tidpunkt då helgonet var i lidande och jämrade sig tillsammans med vår välsignade moder över de albigensiska heresierna som vid den tiden gjorde en stor skada mot kyrkan. Nästa. Om vi vill hjälpa själarna i skärselden bör vi säga Rosenkransen för dem eftersom Rosenkransen ger dem stor lättnad. Och nästa, sist men inte minst. Ni ska dessutom veta att den hängivenhet Rosenkransen har godkänts av kyrkan och att de suveräna påvarna har berikat dem, den med avlat. Fantastiskt. Tack så mycket för att ni har varit med och gått igenom det här fantastiska helgonet Sankt Alfonsus Liguori. Och jag menar det verkligen. Läs hans bok. Det finns inte en chans att ångra dig, helt enkelt. Det kan ta en tid att ta sig igenom. Men det är sin ordning för att den är så pass värd att ta sig igenom. Och be din Rosenkrans. Vi ber Rosenkransen varje dag. Som mål.
Och då avslutar vi tillsammans i bön och vi ber att Maria ska täcka över oss med sin mantel. Och vi ber att den Sankt Josef ska erhålla oss gudomlig visdom från Gud. Och vi ber att Jesus heliga hjärta ska beskydda oss och välsigna oss. Då ber vi i Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är din livsfrukt Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Amen. Var hälsad Josef, den rättfärdiga, visdom är med dig, välsignad är du bland alla män och välsignad är Jesus, frukten av Maria, din trogna fru. Heliga Josef, värdig fosterfader till Jesus Kristus, be för oss syndare och erhåll gudomlig visdom för oss från Gud, nu och i vår dödsstund. Amen. Fader vår som är i himmelen, helgad vare ditt namn, tillkommer ditt rike, ske din vilja så som himlen såg på jorden. Vårt dagliga bröd, giv oss idag och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse utan frälsa oss ifrån ondo. I Jesus namn ber vi. I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Gud välsigne dig och bevara dig. Gå nu frid. Amen.